En gång till. Golob. Kramp. Andersen. Bjerre. Två danskar. En polack. Och en australiensare. Dags för final i mållilla. Jajamensan. Golob. En kanonstart. Kan någon få kontakt? Ja, Jason åker långt ut nu. Försöker bygga upp fart, men är det tillräckligt? Nej. Golob slänger ut ett ben lite här och där och balanserar upp cykeln. Titta hur han gör det. Jag gör högerbenet och vänsterbenet och har kontroll på cykeln på ett sätt som är världsunikt. Golob. Kramp. Hans Andersen. Ett ganska odramatiskt final hit så här långt, precis som det har varit hela kvällen. Ja, det är banan det. Är i det skicket ikväll. Så är det med Jason, försöker här nu sista chansen få mer fart än Golob. Men jag tror inte det kommer att räcka till. Nej. Framhjulet i luften för Golob. Nej, han lugnar sig med en liten avmätt segergest bara och konstaterar att det var inte mycket att snacka om ikväll. Hans 15:e Grand Prix-seger i karriären. Det här i semifinal och final, innebanan. Det är ju absolut det som är det stora avgörandet. Det är såna här kvällar, svåra kvällar, som du ska köra bra. Så du får välja tidigt och välja dina spår också. Ja, så och, är det. Och stå mycket på innen. Ja. Tyvärr kan man väl säga som sammanfattning då att det blev lite för avgörande med innerspåret. Ja, det blev det. Banans karaktär efter regnet gjorde att det inte blev så enormt spännande och tät speedway som vi hade önskat. Innerspåret var för dominerande. Ja. Ungefär så. Det gick inte riktigt och det var för tungt med den här spruten från bakhjulet. Det var lite för tungt för förarna att försöka korsa det och åka igenom det. Det bromsade de här förarna för mycket.